Alltså kan vi prata om årets stora snacksnyhet, nämligen Mauris egna chips. Och nu ett kort break, därför att jag kom på två saker som jag hade glömt att säga i videon. Det ena är att jag har dragit igång en YouTube-kanal till. Och det är bara därför att jag ibland blir uttråkad, för att jag behöver göra någonting annat, för att jag tycker att det finns saker som verkar roligare och jag vill bara testa. Så jag drog igång en kanal som heter Clips Captain, där jag lägger upp massa klipp som jag tycker är kul. Därför att jag gillar att vara med i liksom flödet av grejer som kommer ut. Och jag ser grejer ibland som jag tänker så här, det här vore roligt att posta. Och hur får man tag i de här klippen och vilka köper man in dem utav och allt sånt där. Och så tänkte jag så här, jag gör den på engelska. För jag kan göra någon så här AI-röst som berättar, det var ett skit cringe shit. Men de ligger kvar. Men jag tänker så här att under en månads tid i alla fall så ska jag lägga upp lite roliga grejer där. Ni får komma med feedback. Tycker ni att det är helt värdelöst behöver ni inte prenumerera, men annars går ni in och kolla. Jag lägger länken i beskrivningen här inunder. Gå jättegärna in och prenumerera och kika och kom med lite tankar vad ni vill se för något. Jag tycker att sånt här är roligt och jag tycker att det är bara liksom en variation. Jag behöver lite variation helt enkelt. Det andra är att jag i videon pratar om priset och säger att de kostar väl ungefär lika mycket som andra påsar. Men en OLV-påse tror jag ligger på typ 275 gram och Mauris påsar de kostar 150 gram. Prislappen, alltså kronor och ören per påse, må vara ungefär detsamma. Men de här har ju ett mycket högre kilopris. Man får göra vad man vill med den informationen. Jag beklagar att jag hade dålig koll på det innan. Och tack ni som upplyst mig om det här på Instagram. Det är tack vare er som kollar och tack vare er som orkar höra av sig er och liksom komma med feedback som jag utvecklas. Nu tillbaka till våra ordinarie sändningar. Han har ju pratat om det här, vadå, typ ett halvår att han ska börja göra egna chips. Och det är ju otroligt kul att de tillverkas i Sverige. Men det jag tycker är allra roligast är att när andra håller på att göra sig energidrycker eller bars eller värdelösa kosttillskott som ingen behöver. Om vi pratar bland influencers. Så gör han liksom snacks som är sånt som alla gillar. Och sen tycker jag att det är lite roligt så här, för att när man tittar på förpackningarna. Då är det ju så här gul, grön, blå och lila. Tror du de här kommer synas i hyllorna eller? De kommer synas inåt helvete i hyllorna. En påse på min lokala Ica kostade 35 spänn. Spontant tycker jag 35 spänn för en påse chips är så dyrt så jag får eksem. Jag får fan panik över att priserna har gått upp så mycket. Den ska känns som att den borde kosta 15, inte 35. Alltså 35, då är det nästan så här, du vet, när man köper glass och glassen kostar 35, då tänker man så här, det här borde vara typ Lejonet och Björnen nu. Fast den kostar 80 då, men... Men all chips kostar ju typ så här mycket. Det är ju bara vad det är. Det är ju bara, antingen kan man vara på gnälla över att priserna är höga eller så får man bara acceptera. Så får man inte köpa det lika ofta. Eller, jag vet inte. Och när det kommer till smakerna då tänker jag så här. Tänk om man hade bara börjat helt så här crazy och bara kört sånt som är kul men som ingen köper. Alltså faktum är att ibland så tänker jag. Alla de här som gör så här extrema smaker. Det är så här kul, det är en rolig pressrelease. Fan, alltså, man vill ju ha dill och gräslök, man vill ha sour cream onion och jag vill ha vinäger. Liksom. Jag vill inte ha... jag vet inte. Jag undrar om potatisen är svensk. Det står inte. Det borde vara svenska potatischips. Det borde vara svensk potatis. Här har vi ett mega crispy chips. De är lite bubbliga och trevliga. De är exceptionellt krispiga. De har sån... Jädra, de är nästan hårda. Det är lite landchips-karaktär över de här. De är väldigt bra. Jag måste säga att jag är duktigt positivt överraskad. De är otroligt krispiga och det är jättebra. Nackdelen om de inte är det är ju att de uppfattas som lite ofräscha. De blir snabbare flott i munnen. De är jättebra. De smakar precis som sour cream onion chips ska smaka. De har tydlig smak, de har mycket smak. De har lagom sälta. Men framförallt är det konsistensen som sticker ut. De är riktigt frasiga. Det var jättegott. Han har ändå lite press på sig att leverera någonting bra. För sina influencerprodukter. Där kanske du köper en gång för att du tycker det är spännande. Och det är ju han eller hon och det är ju kul och så här. Men är de inte bra, då kommer folk inte tillbaka och fortsätter köpa dem. Du måste få, i det här fallet måste du få folk att bryta ett beteende. Vi brukar köpa OLV, vi brukar köpa Estrella, vi brukar köpa landchips, bjärrechips. Men nu vill vi ha dem här istället. Green and garlic, om föräldrarna själva får välja. Det känns som en typisk föräldrarsmak. Fina bitar. Känner en svag vitlökssmak. Men goda. Jag äter det som om det vore kvällsmat nu. Men alltså, de är jättegoda. De kanske skulle ha haft lite mer vitlökssmak. Men de känns fortfarande fräscha, lagom salta. Och eftersmaken är väldigt trevlig. Jävligt impad över konsistensen. Alltså riktigt impad. Dill och wasabi, låt mig gissa. Det här är den som inte kommer att sälja lika mycket som de andra. Och sen kommer man göra om den och göra bara dill. Det är ju pepparrotin här och det är inte wasabi. Jo, det är wasabiblad. Det är inte jättemycket wasabi smak i wasabibladen. Alltså jag är ledsen att säga det. Det där är ju lite... Det där kan jag tycka är lite unket.
Ja. Jag kände också att jag kunde inte bli helt onyanserat positiv. För då skulle någon skriva så här: du har lovat att du köpte. Du säger bara för att du är Mauri, du vågar inte kritisera. Jag vågar kritisera alla. Allt ska kunna få skit. Mm. Dill är ju kanske världens bästa krydda. Man, dill kan man ha typ i allt. Och man blir alltid lycklig av dill. Och det är väldigt svårt att ha i för mycket dill. Åh, oh, jösses, det var lite hett där med här. Det är ju pepparrot i de här. Det är jättegott. Det gör ju att man får den här pepparrotkänslan bak i gommen. Det hettar till lite upp i näsan och så här. Det är inte för mycket. Det är inte så när man liksom äter fisk på restaurang. Ni fattar vad jag menar. Det är jättegott och det passar väldigt bra till det här. Man får en liten så här, wow, det blir också en liten så här fräschör. Det blir någonting så här. Jag önskar att de hade döpt det till dill och pepparrot. För det är ju så här, det är svenskt. Jag menar, pepparrot är ju supersvenskt. Det hade känts mycket mer relevant. Och jag hade önskat att de hade gjort det. Men nu heter den dill wasabi och den är jättegod. Chili cheese. Grytfriterade potatischips. Mm, det är de ju. Det är jättestora grytor. Det är nästan som pooler. Men det är ingen fara. Jag vet att man ser framför sig när någon skriver att det är grytfriterat. Att det är små grytor som någon står och rör i. Och så här. Kan tycka att det är omöjligt att skriva att de är grytfriterade. Men ja. Tjockleken på potatisen och sätter de här friteraren på är fulländad. Det är en otroligt vilken bra konsistens du har på dem. Det finns ingen som kommer att säga att de är för hårda. Alla kommer reagera över hur otroligt frasiga och liksom ändå att de håller ihop. Och det är inte direkt något som är paj i de här påsarna heller. Helt okej ostig smak. Lite hetta. Mm, den är god. Den har den här typiska snacks-cheddar-smaken som är god. Och det är ju det man vill ha. Det är ju ingen som bara... Fast jag vill ha den som är så här 18 månaders lagrad brittisk svinsnäv i cheddar. Det vill man ju inte. Det är precis det här man vill ha. Köper du cheddar chips, då är det så här det ska smaka. Det kan inte smaka på något annat sätt. Och hettan är trevlig, för den kommer efter. Den hänger kvar. Den är inte stark. Det är inte så här Cheetos som heter vad som är. Som man bara... Wah! Utan den är... Den var bra. Fan, det här var över förväntan. Jag tycker att det är coolt... När någon som skulle kunna sälja skitbra av en medioker produkt ändå har engagerat sig och gjort en riktigt bra produkt. Tycker nog att sour cream onion var den bästa. Det säger ju också en del om hur konservativ jag är. Den här finns med 99% sannolikhet listad centralt hos alla kedjorna. Och om inte din lokala butik har tagit hem dem kan du lätt be dem göra det. Och det tycker du ska göra. Jag tycker de här var jättebra. De var riktigt goda. Jag hoppas du får en bra ordinarie plats i hyllorna, Mauri. Och för helvete, idén med att ha dig på kartong utanför butiken stressar mig så kopiöst mycket. Det känns som att du har flyttat in hemma i vårt område. Men det är okej. Okay. Tycker ni det var kul, tycker jag jättegärna på like. Har du några idéer på andra nya produkter jag borde testa, då skriver du en kommentar. Annars så ses vi snart igen. Ha det gott, hej!